Idag är det onsdag och just nu så ligger jag här i sängen. Mamma och pappa är ute och går. Alltså jag var så jävla trött, jag orkar inte följa med. Så jag stannade här och sov lite extra. Men ja, idag så är det sista hela dagen för att vi åker hem imorgon. Och vi ska åka från hotellet typ så 9:30, så vi hinner ju inte göra någonting imorgon. Men ja, idag så ska vi bara gå och äta frukost, så ska vi sola hela dagen. Så det är det enda. Och det är typ det enda vi har gjort på hela resan, men det var det vi skulle göra, så ja. Så nu så är jag påklädd och vi ska gå och äta frukost. Nu så är vi insmå idag och pappa har sprutat alla deras spray i våra hår också. Och nu ska vi gå till poolen. Så är vi i en annan pool nu. Annat område av hotellområdet. Och så har vi köpt chips och lite läsk och vatten. About your new messiah, 'cause your theories catch fire. I can't find your silver lining. Oh, we need that. Det var lite mager, tycker jag. Ja, du skulle vilja ha en sur kärring. Så, då var vi färdiga för denna kvällen. Du har inte stängt av den, ju. Jo, den är avstängd. Men vad är det för? Ja, men det försvinner efter ett tag. Och vi skulle typ gå ut och fotografera, för mamma ville fota. Och sen så ska vi... Jag har inte spilt av. Och sen så ska vi gå och äta som alla andra kvällar. Och sen ska vi börja packa idag för att vi åker. Jag tror vi åker typ... vad var det? Bussen kommer hämta oss typ vid 10 eller något sånt. Så då måste vi vara färdiga. Så att vi får packa idag så att vi inte behöver göra det imorgon. För då måste vi bara gå upp tidigt och stressa och så med frukosten. Så vi gör det ikväll. Och det ska faktiskt bli skönt att komma hem och sova i sin egen säng, för att dessa sängarna är inte sköna. Och det ska bli skönt att tvätta håret i vår vanliga duff, för seriöst, alltså kranen här, det går från asvarmt till skitkallt, så man skållar sig själv, sen så får man frostskador och strålen är inte särskilt stark, så det tar typ en timme att tvätta håret och man får inte ut allting, så håret blir äckligt. Men ja. Jag ska tvätta det när jag kommer hem. Och sen så ska jag gå till skolan dagen efter. Men det är i alla fall bara en dag, sen är det påsklov, så jag ska inte klaga. Men ja, jag ska ha mina örhängen också. Jag har på mig en sån här. En liten färgglad kjol. Nu ska vi se om vi kan hitta den långhåriga katten och den som ser ut som en rakad Sigge. Här är den ena. Så fin. Nu har vi ätit och vi har varit inne på rummet och jag har bytt kläder för att det var jävligt kallt. Och jag kunde inte ha mina skor för att det gjorde ont. Nu slängde pappa nycklarna. Han åker inte med. Så nu så ska vi... Vad gör du i mitt hår? Så nu ska vi ut och gå och så ska vi handla lite dricka. Sista gången vi går på denna vägen på kvällen. Så här ser det ut när man kommer till hotellet. Där vi bodde på Cordial Green Golf Bungalows. Och så här ser det ut utanför här receptionen. Så vi ska gå upp och kolla i pärmar nu. Jag är på väg till Wappington och snälla skit. Fråga mig. Vi såg precis i två jättesöta katter. En som var svart och vit och de var jättehårig. Och sen är det svart som är jättekejlen. Han spannar och klappar han.
sitter här borta nu. Nu är vi inne på ett annat hotell. Som vi tyckte var fint. Tänkte vi gå in och ta lite mat. Nej. Om ni ska hit. Det här hotellet verkar fint. Tips från oss. Vi har inte varit där inne, men utanför så ser det bra ut. Jag hittar en gåve. Jag hade velat ha en sån. Ja, men de måste finnas som krukextra. Ja, som aloe vera fast ja. Man har agave. Ja, då kanske man kan göra sin egen agavesirap. Kanske man kan. Uh-huh. Nu så har vi packat nästan allting i väskorna. Och så ska vi gå och lägga oss. Så det var allt på vloggen idag. Så jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Och så ses vi nästa. Imorgon. Hej då!